kom med en låt som heter New Age. New Age, det är just det man med New Age, det att den lockar till så jävligt mycket folk från subkultur och alternativa rörelser, så tycker att det är jävligt coolt och häftigt. Men det bygger på att det skulle vara förbestämt av ödet. Att kvinnor våldtas för 20 minuter i Sverige. Att i Indien och Sydostasien sitter barn, fastkedjade och arbetar 12 timmar om dagen, skulle vara förbestämt av ödet eller gå hemma på. New Age, då åt helvete. Yeah.